Det är den stora dagen inför, inför nästa år, håller jag på att säga. Så det är dags att liksom kolla vad läget. Det är inte så lätt egentligen. Så man, jag menar, man vet inte riktigt var skulle man liksom hamna i framtiden. Så idag får vi chansen att veta liksom, får vi veta mer lite om framtiden. Ja, precis. Ja, alltså hela skolan är här. Jag går på Dragonskolan nästa sista året. Så vi är här. Jag kollar på genusvetenskap och så nu miljö och ja, men miljö och flyg, någonting sånt där. Jag har tittat på fysiologi eller fysioterapeut. Men jag tycker om att liksom vara igång med träning liksom så. Kiffen var ju på civilingenjören som jag skulle gå dit sen. Civilingenjör och ska gå på bygga egen utbildning tänkte jag. Jag är mer naturinriktad så det är perfekt för mig om man säger så. Fått i alla fall de information vi behövde. Ja, precis. Det är bara att bestämma vad du vill läsa.